Det här är Bohuslän, Sverige, världen. Här finns kapofol som kommer blomma några dagar till. Och här finns granit som kommer överleva oss alla. Överallt finns lämningar av det som varit. Och ledtrådar till det som kunde varit. Dörrar till det förflutna, olika dörrar till framtiden. Här i Brofjorden utanför Lysekil finns fortfarande spår i graniten kvar från protesterna mot att man byggde raffinaderiet. Då lyssnade inte politikerna på de som protesterade. De öppnade dörren för oljeindustrin och lät dem bygga. Vi fick ett smutsigt oljeraffinaderi som vi fortfarande dras med, trots att framtiden tillhör helt andra industrier och energislag. Här raffas årligen 11,4 miljoner ton råolja. Att ersätta allt detta med biobränsle från skogen, det går inte. Inte ens om du kalhugger hela Sverige. Det här är Nol, en bit söderut. Här fanns det en gång en batterifabrik. På 50-talet jobbade över 750 personer här med att tillverka bland annat batterier till ubåtar. Hade inte oljeindustrin slagit ut den elektriska, hade kanske den här dörren gått till en nutid där Västsverige var ledande i elektrifiering av stora båtar och våra transportsystem. Men den dörren stängdes på 70-talet. Det här är Ödsmål, också i Bohuslän. Här genomfördes enorma civil- och olydnadsaktioner på 80-talet. Trädkramarna försökte få politikerna att inse att bilismen är en återvändsgränd. Men dåtida politiker lyssnade inte på folket utan lyssnade på lobbyisterna. Idag tar det 7 timmar att åka tåg från Göteborg till Oslo. Med en förbränningsmotor kan du köra på mindre än 4. Visst hade det varit bra ifall det var tvärtom. Nu står vi här igen. Återigen knackar oljeindustrin på dörren för att exploatera vår natur och förstöra våra gemensamma resurser. Bygga ut det fossila, stå i vägen för en annan möjlig framtid. Den utan olja, den utan kalhyggen, den som leder bort från klimatkrisen. Det framstår ofta som att vi människor inte kan styra vår framtid. Som det bara finns en dörr att välja på. De säger, om inte vi gör det så gör någon annan det. Men historien har gott om bevis på att det är fel att tänka så. Bohuslän, Sverige, världen är full av dörrar till olika framtider. Vilken väljer du?